Fantastic är ett kollektiv för kvinnor inom urban musik. Vi startade 2010 med att jag, Cleo, Syster Sol och några andra gjorde en gemensam fest ihop. Det utvecklades snabbt till två tydliga syften. Det ena syftet var att skapa scen och utrymme för oss själva och varandra. Skapa möjligheter för andra kvinnor inom urban musik. Det andra syftet var att inspirera unga tjejer att ta plats med sin konstform och se musik som ett möjligt livsval. Så hur gör vi det? Jo, när det gäller att skapa utrymme och scen så gör vi Club Fantastic. Vi gör mycket event och vi gör även PR och management för att få ut musik. För att inspirera så åker vi ut i landet och gör workshops och föreläsningar. Och vi har också Fantastic Camp som är ett hiphop-kollo under 4 dagar där vi snör in på hiphop som ett sätt att stärka självkänslan. Fantastic som företag är ganska nischat inne på urban musik och då menar vi framförallt hiphop, reggae och dancehall. Det är sånt som syns på våra klubbar och syns mycket utåt. Men som förening, vilket vi också är, så är vi en bred förening som verkar för att skapa strukturell förändring av en mansdominerad musik- och kulturbransch.